Hon stirrar på reklamen i november solens sken. Ett ljus så varmt och vackert över H&M slanka ben. Och hon tänkte sorgset, jaså, det är så här som man ska vara. För att bli lycklig, sedd och älskad, någon som någon vill ha. Men det är inte så här det ska vara. Affischer i lysrörsljus. Hon sparkade en sten och hon såg sig själv i den. Grå och hård och ensam och sparkade dem igen. Hon gick hem utan att äta och med beslutsam min. Tänkte nu ska jag förändras och bli stolt, smal och fin. Men det är inte så här det ska vara. Affischer i lysrörsljus. Hon såg det sakta hända när hon fastade igen. Hon förvandlades framför dem men försvann för länge sedan. Hon sprang så fort hon kunde mot en dunkel dimridå. Det var slow-mo eller kvicksand, hon hann inte ändå. Men det är inte så här det ska vara. Affischer i lysrörsljus. Men hon tyckte det var sant att hon var en fjäril nu. Alla såg hur fint hon fladdrade, men inte riktigt hur. Och osynligt bevingad flög hon sen sin väg. Hon lyftes ifrån marken för lätt för denna värld. Men det är inte så här det ska vara. Affischer i lysrörsljus. Affischer i lysrörsljus.